Tjenare, det är Fat Car här. Idag ska vi prata ren svenska. Som ni vet, sedan någon vecka tillbaka så lanserade vi ju svenskt klass 5 kött. Högsta marmoreringsgraden som finns i Sverige. Nu tänkte vi att vi skulle ta det en nivå till. Och vet ni vad? Det har vi gjort. Kolla här. Så ska jag berätta för er vad det här är för någonting. Men jag börjar med att gå fram med den. Och så ska ni få se köttstycket. Som ni ser så är det ju klart ett helt stycke. Och vad är då det här? Jo, det är så här. Nästa nivå för oss det är att vi gårdsbestämmer det svenska köttet med rasbestämning. Fortfarande klass 5. Sen hängmöras hela stocken i 5 veckor till oss för att få den här fantastiska fettkappan, marmoreringen, det lite mer intensiva köttet. Sen får vi hit det, sen styckar vi det här köttet till er precis i lagom biffar så att ni som älskar svenskt kött, gräsfrurat kött med den speciella smaken, ni kan vända er till oss. Gå in på vår sida för att kolla på det senaste inom svenskt kött som vi har. Det är alltså klass 5, hängmörat, 5 veckor, nerstyckat i förpackningar lagom till 1, 2, 3 personer i ett stycke. Tills vi ses igen. Tja!